Vad händer nu? Det bara väljer in zombies. Okej, okay, är ni... Nej, ni är nere ju! Då, god afton, gott folk, gott och varmt välkomna till en alldeles sprudlande video här på min kanal. Jag heter som vanligt Tomu och nu ska vi fortsätta med Call of Survival. Jädrans vilken bra feedback jag får på den här serien och vet ni vad? Jag älskar också den här serien. Jag vet inte, det känns som att när jag älskar ett spel, då märker ni det och då tycker ni det är extra roligt. Och då tycker ni det är kul också. Jag vet inte, men det känns så. Och jag tycker det är superkul. Men, jag har stora planer för idag. Otroligt stora planer. För att fira att vi tycker båda två, du och jag, att den här serien är kul, så ska vi fixa en grej här inne i vårt slott. Men innan vi gör det så ska vi fixa lite grejer som vi inte riktigt har hunnit färdigt än. Dels de här rackarna, de håller ju på och jobbar här med att så träd och hugga ner träd då. Men de har ju bara en liten sån här låda de kan leverera materialet i. Så jag tänker att de ska få en varsin låda här. En där, boink. En där, boink. Och en där, boink. Så kan vi ta bort den här borta faktiskt. Jag tror vi gör så. Sådär. Just det, vi behöver även bygga klart den här lilla vägen som vi påbörjade i förra avsnittet. Och jag sa ju i tidigare avsnitt att jag inte kommer att göra något off-camera längre. Men det finns en sak jag kommer göra off-camera och det är att samla på mig material. Som till exempel nu har jag samlat på mig 737 stone bricks. Och det är så här, ja, jag hade kunnat börja videon med att jag började samla in den. Men det hade tagit kanske en kvart, 20 minuter av videon bara att samla in material. Så jag tänker att den biten gör jag off-cam. Om det är okej för er, jag antar det. Och här står mina fina bärplockare och bara sprudlar och jobbar på. Det är fan bra, ni har fan bra jobb måste jag säga. Maten, vi har 3000 i mat snart. Och vi har bara med 140 per dag. Så det, vi kan börja anställa fler snart. Men innan vi gör det så ska vi se till att bygga en grej. Och jag är fett taggad på det här. Jag kan säga, jag vet inte riktigt hur vi ska bygga det här. Jag har ju typ aldrig spelat Minecraft förut. Så jag vet liksom inte hur man ska göra det på bästa sätt. Men det jag tänker är att vi här i mitten, ni ska få se, jag hoppar upp så här. Här i mitten av vårt slott, det ser inte så pampigt ut där, eller hur? Det ser ganska platt ut. Så det vi ska göra, det är att vi ska bygga ett torn. Vi ska bygga utkikstorn där, i mitten. Och jag vet inte, smartast är väl att börja med själva trappan upp. Och det här är ju mitten av slottet, det är det. Om man kollar utifrån då, så ska det här vara mitten. Så jag tänker att om vi kör... Kanske 1, 2, 3 om den och 1, 2, 3. Ja, men någonstans där kan vi köra. Nu kommer inte det här bli exakt i mitten, men det gör inte så mycket. Om vi kör något sånt där. Kanske så. Okej. Okay. All right, är ni med? Så 1, 2, 3. Oh, det där blir smalt. Det där blir väldigt smalt. Så om vi tar ut en istället. Vi tar ut ett block dit. Så. Det där blir jättebra. Hur brett ska man ha den här i rackaren? Där kanske. Och så två så. Kommer det där bli bra? Kommer det här bli bra tror ni? Kanske så där. Det där känns mer rätt. Så. Så det här ska alltså vara början på våran lilla... våra torn. Som ska stå centralt. Och det kanske inte kommer bli jättesymmetriskt. Men jag vill bara testa. Man måste lära sig någon gång. Och... vart ska trappen börja? Jag vet inte alls om man bygger så. Ska man göra så här då kanske? Att man börjar där. Och sen upp här. Och så får man göra så här i en cirkel. Kan det vara någonting? Att det här får bli själva trapphuset så att säga. Och sen kanske vi får fylla på runt om med bara massa bricks. Vi ska se här. Åh nej, jag når inte ner dit. Tyvärr har flight mode on. Bonk, bonk. Jag behöver ju fan inte stå där. Och så har vi slut på brick. Vet ni vad? Vi måste fylla på med bricks här nere i vårat... i våran hotbar. Sådär, nu räcker det så. Jag vet dock inte hur högt vi ska ha den här. Det blir nu så och så borde man kunna göra. Sen så. Jag vill ha det ganska högt, herregud. Det här ska ju bli en ganska stor och ståtlig byggnation. Så, om vi gör så här nu, kommer det här bli snyggt? Ja, kanske! Just nu ser det väl kanske lite konstigt ut, men jag tror att vi kan få till det här. Jag hoppas det. Om inte annat får den bli väldigt personlig, den här. Så. Bonk, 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 bonk. Och nu blir det mycket att bygga här, alltså. Bam, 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 bam. Åh, det där gick ju fort, ju! Så ska jag göra igen. Bam, bam, bam.
Okej, vi hade slut med Stormbreak nu. Bam, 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 bam. Boom! Okej, hur högt upp är vi nu egentligen? Hur långt ser vi? Ja, vi ser ganska långt. Ja, jag vill nog runt en runda till, tror jag. Jag vill jag vill ett liten bit till, vill jag i alla fall. Bam, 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 bam. Bort med den. Och så. Så nu borde vi nästan kunna... Vänta. Jo, jag trodde inte jag kunde bygga högre, men det kunde jag ju. Så. Och sen ska den bli den sista här också. Där. Det här kommer bli så nice! Jag är fett taggad på det här, kan jag säga. Där var slut på bricks igen. Hur mycket bricks har vi kvar nu? Vi har nästan 600 bricks kvar. Så det här kommer bli svinnice. Alltså vilken jävla trappa. Det ser helt sjukt ut. Men det är bara att jobba på då. Vi har inte så jättemycket kvar av själva grunden här. Oh, det där gjorde jag bra. Det där gjorde jag jävligt bra. Whoops, whoopsie daisy. Alltså det underlättar verkligen att man kan flyga i det här spelet. Det kan man i Minecraft med, tror jag. Jag är så noobig på Minecraft. Och det är många av er som vill att jag ska spela Minecraft mer. Och det vill jag med. Det är bara att jag är lite så här. Jag tycker det är skitkul. Det är inte alls, det handlar inte alls om någonting sånt liksom, utan jag tycker det är kul. Men det är lite så här inlärningskurvan med hur man craftar allting och sånt. Jag ska. Vem vill sova här? Vem vill sova på den här sängen? Ja, jag tar bort den. Det har varit lite fel. Så där skulle vi göra. Men det kommer med Minecraft. Ni får jättegärna lägga kommentarer ner i kommentarsfältet om ni... Okej, det är sovdags. Om ni vill att jag ska spela med Minecraft. Och det vet jag att ni redan har skrivit ner i kommentarsfältet. Ni har pepprat mig redan, så jag vet om det. Så där. Kanske kan vi göra så här nu bara. Boom. Och sen får det här bli... Det här får bli... Själva... Bas. Platån. Ja, men där man står här uppe. Hur bygger man det här nu på bästa sätt? Så kanske. Jag vill veta hur bred är den här? Den är 1, 2, 3, 4... Vad fan? 1, 2, 3, 4, 5... Ni går förbi mig! 1, 2, 3, 4, 5, 6 gånger... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Okej, 6 gånger 6. Det var ju ganska enkelt att räkna ut då hur brett vi behöver. Så vi har alltså 1, 2, 3, 4, 2 till. 5, 6... Och sen har vi 1, 2, 3, 4, säger jag. Och 5. Ja, och en till då. 6. Tydligen. Ja. Så det här ska alltså vara toppen på tornet. Toppen på tornet. Och sen ska det vara 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och då borde den... Ja, precis. Då går den ihop där. Fan, det kan vara bra! Vi måste testa ställa oss här uppe. Jag ska bara bygga klart lite så här. Så. Okej, vi vill inte ramla ner här nu. Kolla vilken utsikt vi har, hörni. Och här kan vi se ner över våran fina, liksom, vårt kungadöme. Underbart ju. Vänta, kan jag skjuta med pilbågen härifrån? De kallar mig Legolas. Pew! Pew! Vähä? Fan, okej, måste finnas något mer vi kan döda här. Där borta har vi. Puff. Puff. Kom igen. Ja, jag sänkte den. Ta den andra också då. Kom igen då. Yes, nice. Då ska vi se. Här kan man väl då komma upp och ner utan problem. Jajamän. Men både ni och jag förstår ju att vi kan ju liksom inte gå runt här och vara livrädda att ramla ner hela tiden. Så vi måste ju bygga en yttre mur. En yttre mur behövs. Så den kommer bli lite bredare då. Men det gör ju ingenting. Så vi sätter väl igång då, antar jag. Och vi slår på flight mode. Vi slår på flight mode nu. Och sen så börjar vi bygga. Vad blir bäst? Kanske bygga så här bara, va? Så. Varför inte? Egentligen ska den här gå upp högre här nu. Så där ja. Så att det blir som en kant så här runt. Ser ni? Så där vill jag ju ha runt allting sen. Boink, boink, så. Vi kan sätta ut den på en gång så vi ser liksom hur högt vi ska och så vidare. Där, 7 kvar har vi i den här slotten. Det är lite svårt att navigera när jag är inne i flight mode, men jag tror det här ska nog bli bra.
Så. Där. Sen så borde vi kunna bygga för här nu. Wow! Vänta! Det var någon som dog! Det här är inte bra, hörni. Oh, fudge! Det här är verkligen inte bra. Men varför dog han för? Vad händer nu? Det bara väljer in zombies. What? Okej. Ni är nere ju! Är de nere bland mina arbetare? Okej, de är inte nere bland arbetarna. Okej, nu måste vi släppa allting här. Vad fan hände där? Hur kunde han dö? Okej, ni ser. Nu börjar det verkligen välla in. Nu väller det in, mina vänner. Okej, klarar ni er? Ni klarar er bra. Oh, crap alltså. Okej. Nu gick solen upp igen. Och det betyder då att våra arbetare kommer ut igen. Men, hur kunde det där ske? Jag tror så här att det var så många zombies så att de kom in den här vägen. Och här kunde inte riktigt någon skjuta zombiesarna. Och då fick de fritt fram och upp här. Bam, bam. Och sen äta upp honom. Så vi behöver anställa en. Så hårt är det på det här företaget, hörni. Är det någon som dör? Ja, sorry. Då är det bara som så att vi anställer en ny. Inte värre än så. Men vi måste tillverka en pilbåge. Eller? Vad var det stod där? Bow missar, eller behövs. Men hur tillverkar man bow? Där har vi det. Två planks behöver vi. Då tillverkar vi planks. Det är inte svårare än så. Där. Och sen planks eller planks. Sådär. Kan vi ta 100 stycken och lägga här bara. Så kan vi tillverka bow. Vi tillverkar två bows. Då borde han kunna komma hit och jobba. Vart är du? Din gamla sköjare. Vänta, vart börjar de någonstans? Det är här då. Nu borde han komma dit. Ja, där, snyggt. Där är vår nya arbetare. Eller vår nya försvarare. Ja, men nu har vi en på varje hörn. Jag tror att vi ganska snart måste börja fokusera på att få till flera som kan försvara vår fina bas. Men vi får ta det allt eftersom. Bam, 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 bam. Nähe, bam, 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 säger jag. Varför vill ni inte sitta där för nu? Konstigt. Då går vi ner igen. Oopsie daisy. Där borde det gå ganska fort om man får till tekniken bara. Så. Och sen. Damn. Vi. Jag såg även i det kommentarsfältet att det var många som trodde att det här var Minecraft. Att det var mod till Minecraft. Eller Minecraft. Och det är ju då inte. Utan det är ett helt eget spel. Och jag personligen. Alltså jag älskar Minecraft också. Det ska jag inte sticka under stolen med. Jag tycker det är jätteroligt. Men jag tror jag gillar det här konceptet bättre. Man säger så. Slut. Bam, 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 bam. Kom igen nu. Och anledningen till det är just för att det är den här lilla survival-känslan. Just att det är survival. Och det gillar jag. Och det är ju i och för sig Minecraft med när man spelar survival mode. Men just det här att man kan anställa folk och liksom att man blir lite grann en chef. Det är så jävla roligt. Och ni verkar ju också uppskatta det. Så cred till er. Cred till mig. Så vi har bara 10 kvar på den. Ja, jag tror fan vårat material i Stonebricks kommer räcka till det här. Jag tror faktiskt det. Till hela vår. Och sen kanske vi kommer göra lite ytterligare, men jag tror nästan det. Men vi gör så här nu. Vi tar ett klipp tills jag nästan är färdig med muren runt här. Så ses vi då helt enkelt. Då, mina vänner, är vi färdiga. Eller vi är inte färdiga. Vi är inte färdiga. Nu gör jag. Vi är inte färdiga. Vi har lite kvar på baksidan här. Några block kvar. Men, och på framsidan har jag inte fyllt upp heller som ni ser. Men jag tänkte att på vägen upp och så sen ska vi. För att göra lite mysigare, vi ska se här. Nu är vi alltså inne här i själva tornet. Men då ska vi såklart göra små fönster här. Typ så där kanske. Dubbelfönster där. Fint. Och lika liksom här kanske man har ett fönster. Så man kan kolla ut lite grann. Vi ska nog sätta ut dem lite mer strategiskt sen så det blir lite finare. Men som sagt, vi ska fylla igen den här luckan i mitten här. Hela vägen upp. Kanske sätta ut lite fönster sen. Så kommer det här bli hur bra som helst. Men någonting jag vill göra nu.
det är att vi ska sätta ut lite torches så det blir en fin och skrämmande. Det ska vara skrämmande, hörni. Det här ska ju vara respektingivande. Det ska ju vara väldigt så här. Kommer man till Thomas Castle, då jäklar ska man veta att man har gett sig in på farlig mark, så att säga. Nu har vi inte mer torches, men vi ska se på avstånd hur ser det ut. Ah, det kommer bli så snyggt! Vi ska också göra, nu ser det bara ut som ett tråkigt torn, men vi ska ju såklart fixa till så att det ser ut som ett riktigt slottstorn det här. Det här kommer bli så jäkla bra, och vi kommer nu att be oss upp. Vi ska att klättra upp här, och jag hoppas att våra ambitiösa arbetare och krigare klarar av det här nu så inte någon till dör. Det hade varit lite tragiskt, eller det hade varit mycket tragiskt om någon dog, och framförallt farligt för våran koloni. Men nu är vi uppe. Åh, jäklar, vad nice det här blir, hörni. Det är ju helt fantastiskt. Riktigt bra. Kan den här videon få 2000 likes skulle jag bli superglad. Och glöm inte heller bort att ni kan trycka här uppe så ser ni en annan video från min kanal. Ha det så bra nu, ses nästa gång, kan mer. Och ching chong.